Erik Thorell, du blir matchens ledare. Ja, det funkar bra för hela laget. Jag tycker att vår kedja jobbar ner dem bra, men det enda som fattas var ett mål. Pigga ben på dig och Bastiansen här då och Röjmark. Ja, nej, det funkar bra ihop. Vi har spelat en hel del. Senaste matchen har gått lite extra bra, så det är kul. Många målchanser i andra. Egentligen ska ni stänga matchen där. Ja, verkligen. Men vi spelar bra. Målen kommer komma lite senare, tror jag. Och annars snurra bortamatcher här som gäller. Mm. Nej, det blir kul. Vi vet om en längre tid att vi ska bort på några bortamatcher. Vi är redo för att vinna lite mer matcher. Är det sånt som man laddar för lite grann också? Ja, nej, det ska bli skitkul att komma iväg lite med grabbarna och så. Så det blir kul. Och äntligen slut på två förluster då, och nu var det härligt med vinst. Ja, nej, det var ju skitbra match rakt igenom, tycker jag. Det är kul att Salak får nollan också. Grejligt, tack. Bra, tack så mycket. Ja, Joakim Nygård, ditt första elitseriemål i karriären. Ja, riktigt kul. Tollefsen bröt den där i egen zon och kom vi 2-1 läge, jag och Holtet. Så försökte jag kolla på Holtet, lura målakten lite, så försökte jag bara få den på mål. Jag var riktigt trött, så men det var riktigt skönt att det gick in. Ja, du, det såg ut som målakten trodde han skulle få den långa hörnet, men du sköt mellan benen. Ja, jag vet inte ens hur jag sköt. Jag bara försökte få den på mål, men lite tur, men det är riktigt skönt. Dessutom så var det det målet som avgjorde matchen också. Ja, det vet jag inte, men det, ja, det var riktigt skönt mål. De, alltså, vi spelade riktigt bra defensiv hockey i tredje perioden och de får inte så mycket lägen, så det var en liten punktering i matchen kanske. Vad säger du annars om din säsong? Nej, jag tycker det har gått riktigt bra. Jag har haft lite problem med målskyttet i början, men nu i topp 10-serien i 20 har det gått riktigt bra och fått göra lite poäng också. Skönt att det kom ett mål här också. Det är mycket hockey kvar för dig, det är ett slutspel med J20 och sen så finns det möjligheter där också då. Ja, det är bara kul att få spela mycket matcher. Försöker göra så bra ifrån sig som möjligt. Och, ja. Lycka till. Tack så mycket.